skott. Svedin räddar. Sitter bra. Kontring på kontring. Odeback. Och det är ett skott och den går i stolpen. Oj, där har vi 1-0 och det är ju just nämnda. Bra gjort av Westergren. Odenbacks. Oj, ribban! Jocke Andersson testar ett bra skott. Oj, där har vi mål och det är... Ja, inte riktigt ordning. Johan Eriksson. Oj, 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 vad starkt gjort. Ja, du som målvakt, vad är det som är svårt i ett powerplay då? Om vi pratar lite om Varberg som haft kanske... Oj! Simon Palmén. Där får han sitt läge, Billy Nilsson. Och han chippar ju. Oj, herregud. Varberg inte kommit till det farliga lägen. Stenmark åt och skott från bakplan. Och det... Ny chans då för Rönnlund. Han har med sig Hasselström som tar skott. Och då sitter 3-3. Joel Norman då som slänger in en boll. Mot, här har vi 3-2 läge för... Oj, stolpskott av Kalander och det är väl... Med lite tid och han tar skott. Och där är väl... Ja, det blir mål. Sirius då som ligger högt. Och Peter Berlin och Kim Johansson är inte sena att utnyttja det lilla... Någon boll skulle kunna sitta i vägen för jag. Ja. Petter Nilsson och Per Severina, så har vi synat lite. Oj, där har vi ett. Billy Nilsson då med lite tid här. Oj, där har vi 5-5. Upp mot Palmén som har ganska trångt med plats men ändå hittar tid för att ta sig in centralt. Och det är riktigt bra räddning. Bra räddning.